Vi har haft en rådgivande medlemsomröstning, vi har haft en nomineringskommitté som har arbetat, de har lagt fram ett förslag. Och idag har partifullmäktige fastställt vilka som kommer att stå etta respektive tvåa på listan. De kommer nu fastställa resten. Men det blir Sara Skyttedal och Ella Kardemark som för Kristdemokraternas räkning söker väljarnas förtroende för ett ännu starkare men smalare EU de kommande åren. Jag är glad och tacksam över det här förtroendet. Jag känner också att det är ett förtroende som förpliktigar.